beredskapsläge här, vad innebär det? Det är beredskapsläge, så det innebär att sjukhuset går upp till en speciell sjukvårdsledning för att hantera sådana här situationer där man har ett masskadeutfall. Och det dagtid så kan vi hantera detta väl genom att vi normalt bedriver operationsverksamhet på 18 operationssalar. Så ni körar av detta? Vi har strukit ett antal planerade operationer under dagen, men i övrigt så har vi inte förändrat verksamheten på operationen. Ja, precis. Thomas Fuxborg som är här nu på plats. Vad skulle du säga, vad är det senaste vi fått veta om vad som har hänt här på skolan? Ja, alltså det senaste är att vi har en död vuxen man som ligger innanför entrén som avlidit på grund av sina skador. Vi har en vuxen skadad man som anträffades vid entrén på utsidan. Och sedan har vi två stycken ungdomar som har befunnit sig inne på skolan som är skadade. Hur är situationen för de unga som är skadade? Jag vet inte deras status faktiskt. Jag har inte hört något med sjukhuset än. Vad inriktar sig polisens arbete på just nu? Ja, det är ju att försöka kopplägga den här mannen då i 20-årsåldern som med mask då går till attack med liknande vapen inne på skolan. För att se vem man är, vad det finns för bakgrund, finns det något motiv till det här och så vidare. Då. Det är den biten vi jobbar med. Sen jobbar vi med katastrofregistreringen om de personer som har befunnit sig inne på skolan, både elever och vuxna. Så att vi har koll på att vi har tagit hand om alla personer. Prata om en man här i 20-årsåldern. Vad kan ni mer berätta om den här personen? Ja, det är det vi får kartlägga nu. Det vi har gått ut med, vi håller på att titta på hans identitet och dubbelkolla den. Men vi har gått ut och nuläget säger att det är en man i 20-årsåldern. Han skadades i samband med det här. Kan du berätta någonting om hur han omskadades? En gång till. Hur, kan ni berätta någonting om hur gripandet av honom gick till? Ja, när polisen kommer in och får syn på honom så går han till attack mot poliserna med det klinliknande vapen. Och då skjuter vi två skott, verkanseld. Ett av skotten träffar och vi oskadliggör honom. Hur länge han då vistas inom skolan? Ja, det är ju sånt där vi får titta på naturligtvis. Men strax efter 10 fick vi larmet om vad som hade inträffat och sen fram till dess att vi kom då. Sen hur många minuter jag tagit, det ska jag låta osagt, det vet jag inte nu. Nu är polisen inne på skolan. Vad gör ni där? Ja, först och främst håller vi på med katastrofregistrering. Alltså alla de personer som har uppfunnit sig, både elever och vuxna. Prata med dem, få namn, uppgifter och så vidare, var de har befunnit sig i skolan och så vidare. Och sen kommer den, vi har spärrat av. Alltså det är flera delar på skolan där gärningsmannen har rört sig. Och de platserna är avspärrade och vi kommer att påbörja en teknisk undersökning. Hur mår de personer ni möter? Ja, det är fruktansvärd upplevelse där nere måste jag säga. Alltså de här personerna som har upplevt och sett det här mår ju inte alls bra kan man säga. Och det samma med personalen får man inte heller glömma som jobbar med det här. Att det är sånt här man aldrig trodde skulle inträffa. Vad tänker du själv om det som händer då? Ja, jag tycker det är fullständigt vidrigt. Fullständigt vidrigt.